Det är inte alltid man får presenter från gäster som har ett språk man inte förstår just någonting av. I det här fallet var det kex som vi fick av japanska gäster. Sapporo kunde vi läsa, men det var allt. Vi visste inte vad det här innehöll, om det fanns nötter eller annat. Google Translate har numera en egenskap så att man med telefonen eller iPaden eller pekdatorn kan ta en bild på texten och låta iPaden översätta. Ladda ner appen, Google Translate, starta den och du kan välja språk som man utgår från. Du kan också testa på identifiera och så väljer du språket som det ska översättas till. Välj gärna engelska för att de vanligaste språken ska man hålla sig till. Starta kameran och därefter ska du ta ett foto av texten. Då texten är fotograferad så ska du markera den del som du anser vara text eller den text som du vill ha översatt. Och därefter kommer texten att tolkas och översätts automatiskt. Tryck på pilen och du kommer till rutan för det färdigt översatta texten. Ingen perfekt översättning, men du har rätt bra koll över vad som står där.